det någon här? Hej! Hej. Kom och sätt dig här, det är ingen som sitter på den stolen. Tack så mycket. Vad heter du för något? Jag heter Paula och jag ska börja jobba här. Vad roligt! Välkommen hit! Oj, tack så mycket, men jag är lite nervös för jag känner ju ingen här ännu. Det är min första dag. Jag vet precis hur det är. Jag heter Andrea och jag var ny här för några veckor sedan. Och vet du, jag kände ingen. Och jag var helt lost. Men det var så... De var jättesnälla här och har visat mig runt. Så jag skulle kunna visa dig runt här. Oj, vill du verkligen? Vill du göra det? Ja, det vill jag gärna göra. Tack så mycket. Så fint att Andrea visade Paula runt här nu när hon var ny. I Bibeln står det att vi ska visa omsorg om varandra och andra människor som vi har runt omkring oss. Och kanske speciellt de människor som har det lite svårt. De kanske är ensamma och inte har så många vänner. Eller de som har det lite jobbigt i sitt liv just nu. Jesus säger, det som du vill att andra människor ska göra för dig, ska du också göra för dem. Att visa omsorg om varandra heter med ett svårt ord diakoni. Och i september månad så är det diakonins månad. Och då försöker vi här i kyrkan i alla fall att fokusera lite extra på att visa omsorg om varandra. Så utmaningen till dig där hemma är att du ska göra något extra snällt mot någon du känner. Kanske skicka ett brev till en mormor eller hjälpa en kompis på något sätt. Lycka till! Alltså, tack Andrea att du visat runt mig här. Nu känner jag mig jättevälkommen och inte längre ensam alls. Det var jättesnällt. Det var så lite så. Ja, men vad tänker du? Ska vi berätta lite nu om vad som händer här i församlingen för barn under höstterminen? Ja, det vill jag jättegärna berätta. Vet du vad som ska hända? Ja, jag har väl hört någonting om att det är barnvagnspromenader bland annat. Ja, man får gå med sin vagn. En runda här nere vid stranden. Ja, och så är det ju körerna börjar komma igång igen nästa vecka, alla barnkörer. Yeah! Äntligen! Ja, det har varit ett långt uppehåll och då har vi nog en digital sångstund ibland också. Och all information om detta kan man hitta på vår hemsida och också på Facebook om man vill veta mer om när precis det är och var och hur. Så kolla där! Välkomna! Välkomna! Hej då! Hej då!